Jag sitter i alla fall i taxin och skriker rakt ut för att jag är jätterädd att föda. Och den här chauffören står och bankar och den här nya chauffören var ju tack och lov så redig att han bara la gasen i botten och körde iväg. Ja, han struntade i sin konkurrent eller kollega eller vem det var. Och det var i morgontrafik, det gick ganska långsamt och det enda jag gjorde var att hålla i mig så här i stolen framför och liksom, jag skrek genom verkarna, vilket man inte ska göra, men jag hade så fruktansvärt ont och jag fokuserade på att inte föda barn. Jag höll inne liksom vid varje verk. Och jag kände mig överflödig som pappor ofta gör i den här situationen. Och sen så när vi kom fram så hjälpte jag dig i bilen. Alltså jag kommer ihåg att jag inte var irriterad på dig, men jag kände, han fattar inte vad som håller på att ske. Han fattar inte att jag håller på att föda barn nu. Och jag hade för ont för att sätta mig och förklara det här för dig. Det liksom gick inte. Så när vi kommer fram med taxin och det stod sjukpersonal nere i dörren och mötte oss, för sen åkte man ju en hiss upp. Då så såg jag den här barnmorskan och jag såg att hon såg mig och jag såg att hon såg i vilket läge jag var. Att jag var på väg att föda barn, vilken sekund som helst. Och det var så skönt att jag såg att hon förstod mig. Det var liksom som en sån här, halleluja. Och så åker vi upp på det här rummet, vi tar hissen upp in på rummet och jag vet att hon tog av mina mjukisbyxor som jag hade på mig. Men jag tror att hon klippte trosan. Ja, det för att hon förstod hur bråttom det var. Hon bara klippte. Och då har jag ett så starkt minne av hur Axel säger: vart någonstans i förlossningsarbetet är vi? Ja, men alltså jag tänkte ju att efter att du hade blivit liksom installerad i rummet och att vi hade kommit igång och sådär, så tänkte jag att jag kanske skulle kunna få gå på toaletten, kanske få snå med en kopp kaffe någonstans och liksom ta en paus på 5 minuter för att sen komma tillbaka. Men då sa ju hon, den här barnmorskan Tina, jag ser ett huvud. Ja, hon sa bara, barnet kommer nu. Ja. Och då förstod jag ingenting. Jag var helt... Det var som... Jaha, vadå? Vadå nu? Ja, och då var klockan alltså 07:45 och vi blev inskrivna. Jag bad ju direkt, kan jag be att få lustgas? Det var ju för sent för all annan typ av smärtlindring. Jag började ju prata med henne om kvaddlar och då sa ju hon att det är alldeles för sent. Så att jag bad om lustgasen och jag fick lustgasen och jag började andas som en galning. För det här var ju så, alltså det gjorde ju fruktansvärt ont, det går inte att komma ifrån. Man pratar om så, jag fick värkar och jag skrek, men alltså det är ju en fruktansvärd smärta. Så är det ju. Det var någon som sa en gång att det känns som att bajsa ut en hörnsoffa. Det är ungefär så att föda barn. Jag vet att det låter jätteäckligt, men i alla fall så började jag andas på den här som en galning. För det gör ju att man blir bedövad. Man blir ju nästan som lite full. Man blir ju lite så här, man kan hantera smärtan, även om smärtan fortfarande är där. Och då så efter en stund så hör jag hur den här Tina då bara, Ingrid. Och det är ju alltså mitt första namn. Så jag heter ju Ingrid Johanna. Och hon ville ju få kontakt med mig. Hon ville att jag skulle lägga undan den där. Så hon bara, Ingrid, nu får du lägga undan den här lustgasen. Hallå? Ingrid. Och jag låtsades som att jag inte hörde henne. Och fortsatte andas. Jag kände att jag var liksom inte 100% redo att föda det här barnet. För det kändes som att jag hade ju varit hemma bara för en liten minut sen. Alltså det var så snabbt allting. I alla fall så till slut så tror jag du sa så här, men hon heter Johanna. Hon bara, Johanna! Och så slet hon lustgasen. Hon tog lustgasen. Så jag la undan den och bara, hon bara, nu måste du föda barn. Och sen så, för jag var helt öppen, som man säger. Man är 10 centimeter öppen, man är redo att föda. Och Harry hade ju redan under den tiden palperats då, så de hade ju stenkoll på honom, att han mådde bra och sådär. Ja. Och sen så tror jag att av någon anledning så alltså jag kunde inte föda direkt, utan han var tvungen att snurra sig ett varv. Ja, så de snurrade mig. Jag fick ligga på sidan ett tag. tag. Så tryckte de lite på din mage och höll på lite grann. Så att till slut så liksom... Så att han låg helt rätt. Ja.
Jag var då redo att krysta, som det heter. Det är det sista liksom, när barnet kommer ut. Och då får man ju krystvärkar. Så att när det gör som onda så ska man liksom trycka på. Så att det kom några sådana krystvärkar. Och jag upplevde att barnmorskan liksom tryckte tillbaka honom hela tiden. Och sen så kom det i alla fall en krystvärk när huvudet kom ut. Och då hör ju jag hur hon säger: nej men hej lilla gubben. Det var det är så vansinnigt. Jätteknasigt. Och sen säger hon så här: tryck nu på nästa verk. Och så trycker jag, och då så kommer ju hela kroppen ut. Och Harry gallskrek direkt. Ja, han skrek direkt. Och jag skrek: är det en pojke? Ja. Och hon skrek ja. Harry var ute 9:44 på morgonen. Och vi kom in 07:45. Så det var bara 2 timmar på BB så var han född. Och sen så var jag tvungen då att krysta ut den här moderkakan. Vilket jag inte var så sugen på efter det där, för det hade gått så snabbt. Men till slut så sa de bara: men nu får du krysta ut den. För det blir ju också, det är ju en till liten förlossning, för att moderkakan är ju mycket mindre givetvis. Det är ju inte som att föda ett barn. Men så kom moderkakan ut i alla fall. Ganska smärtfritt tyckte jag. Och då visade det sig att Harry var en tvilling egentligen från början. Ja, de höll upp moderkakan och såg att den var delad i 2. Och det knasiga med det här är inte att Harry är en tvilling där tvillingen försvann väldigt tidigt i graviditeten. Utan det knasiga är att Alma är också en tvilling. Vi har alltså 2 barn som egentligen skulle varit tvillingar. Fast deras tvilling dog väldigt tidigt. Ja, eller blev inte närd av kroppen. Precis, utvecklades kanske inte alls. För det har aldrig synts på ultraljud. Nej, just det. Men jag har ju en sån här knasig idé om att det är därför som Alma och Harry är så nära varandra som syskon. För att de egentligen har en tvilling som saknas. Jag vet att det låter jätteflummigt, men jag tänker så i alla fall. Han var ett stort barn. Han vägde 4450 gram. Och han var 54 centimeter lång. Ja, han var enorm. Så det var ett stort barn. Men sen så när han hade ätit lite grann, då kräktes han. Kräktes han fostervatten. Och sen så började han äta ordentligt. Och sen så kom ju Alma och hälsade på. En liten mun. Liten näsa. Ja, det har han. Åh, han är gullig. Ja, han är jättegullig. Vi har väldigt mycket gamla korta videos och bilder från när barnen var små. Och vi har tänkt att vi ska titta på dem i en video. Om ni tycker att det verkar intressant så kommentera och säg det. Så att vi vet. Sen så gick ju Harry ner 4% av sin kroppsvikt. Det är väldigt lite. Ja. Och sen gick han bara upp. Han växte snabbt. Han var väldigt tjock bebis. Han var väldigt stor, större än alla andra i din mammagrupp. Ja. Men jag tyckte det kändes ganska skönt. Eftersom Alma var så pass liten så var Harry inte så ömtålig. Alltså jag känner att båda vi sitter och bara ler. Och är så glada och pratar om de här minnena. Men alltså att få barn är ju livets största gåva. Och det är ju ett mirakel. Varje gång. Att ett barn kan växa i en och att det kommer ut. Och att vi hade turen att få 2 friska barn. Det är det bästa som hänt mig. En av de absolut vanligaste frågorna som vi får från våra tittare är om vi vill ha ett till barn. Det stämmer. Vi har pratat om det förut, men vi kan prata om det igen. Vad känner du? Ibland känner jag att jag inte vill något annat än att ha ett till barn. Gärna 2 till barn. Och ibland känner jag att det räcker alldeles utmärkt med dem vi har. Det finns ju en väldig charm med att barnen har blivit lite större. Och att de kan klä på sig själva och man kan prata mer om och man kan göra saker med. Ja, det blir lättare. Samtidigt så saknar jag ju det lilla barnet som man kan... Ja, men båda vi gillar ju bebisar. Sova med och pussa och krama på och sådär. Ja. Det är himla mysigt. Ja, det är supergosigt med bebis. Även om det är jobbigt och man blir väldigt trött.
jag känner att min kropp typ skulle gå sönder om jag får ett till barn. I alla fall om det blir en så stort barn som Harry var. Sen så har ju vi faktiskt Hussein som bor med oss. Det är ju inte vårt biologiska barn, men han är en del av vår familj. När vi tog emot Hussein så hade jag länge känt att jag ville göra något för ett barn eller ungdom som verkligen behövde hjälp. Hussein kom ju hit till Sverige som ensamkommande flyktingbarn. Han var 17 år då räknas man som barn. Efter en rätt avskyvärd flykt genom Europa. Och jag är så tacksam och glad att han finns hos oss nu. Ja, det är jag med. Och inte minst barnen. Ja, han verkligen berikar vårt liv. Så att vi har ju egentligen 3 barn. Ja. Jag vill ha en lilla syster som ska heta Laura. Jag vill ha en lilla syster som ska heta Laura. Vill du också ha det? Jag älskar också namnet Laura. Laura är jättefint. Vilket namn skulle du vilja ha om du fick en bebis? Om det var en pojke eller en flicka? Ja, både och. Pojke vet jag inte riktigt. Nej, det är svårt. Men det finns många fina flicknamn. Margareta. Eller Dagmar. Tack för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att säga vad ni tyckte genom tummar och kommentarer. Ska vi göra slutet nu? Ja, ni har sovit när jag och pappa har spelat in. Nu är det slut. Ja. Fortsätt ställa frågor om sånt ni är intresserade av och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Ja, vi ses snart igen. Ha det bra. Hej då! Hej då!